Nu är det äntligen dags. Nu vet jag precis vad ni tänker, ni som hörde att jag sa 2018 innan. Att det laggar lite det här sändningen. Men det var ju faktiskt jag som sa fel. Det är 2020 såklart. Jag börjar bli lite trött där också, det var en lång dag. Men nu jäklar ska vi fira det här ute in i det sista. Och vi har ju... Vi hade ju helst firat det här med er på plats såklart. Men det gör vi inte nu, utan om inte ni kan vara här, då tänker vi så här... Ja, men då får vi komma hem till er. Och det är precis det som vi kommer göra under den här awardsen. Det är så spännande. Här ute på fältet har vi massa trendare som sitter i bilen utanför huset, står och lurar runt hörnarna. Ni får inte avslöja nu var ni är någonstans. Så ni får inte visa några loggor i bakgrunden eller hus och så. Det här blir riktigt, riktigt spännande. Och jag kommer ihåg att jag började i morse att jag sa att fyll på kaffet, hoppa ur duschen och sätt på dig morgonrocken. Eller jag har gjort det snygga och sådär. Och det hoppas jag att ni gjorde också, det är därför jag sa det. För att vi kommer knacka på hemma hos er. Så sitter någon i morgonrocken så har ni problem. Bra förvarningar. Bra. Vi har alltså Jonas, Camilla, Mats och Maxim och Rasmus ute bland annat här på fältet. Så att jag tycker att vi kör igång med årets första kategori. Och årets första kategori, det är...